Fram vid vädret, Per, varsågod. Tack så mycket. Och vi har ett par dagar framför oss med rätt vackert väder i större delen av landet, även om den där riktiga sommarvärmen inte vill infinna sig. Men nere över kontinenten, framförallt här i den sydöstra delen av Europa, så är det riktig högsommarvärme med temperaturer upp mot cirka 30 grader. Och fram emot lördagen och söndagen så börjar den här varma luften att röra sig vidare norrut, men i samband med det så blir det också ostadigare. Tills imorgon alltså rätt soligt och vackert väder framförallt här i södra delen av landet. Längre norrut lite mer växlande molnighet, och längst upp i norr dröjer det också kvar en del av dagens regn här. I alla fall i den allra nordostligaste delen av Norrland. Det kan väl förekomma någon lokal regnskur längre söderut också. Och temperaturerna kan orka upp mot 20-gradersstrecket om solen får värma tillräckligt mycket. Men i allmänhet cirka 15 grader här i södra delen av landet. Och så successivt lite kyligare ju längre norrut vi kommer. Sen på lördag, ja, det fortsätter att vara ganska soligt här i Svealand och en stor del av Norrland också. Men molnigheten ökar allt mer här i Götaland och ett regnväder närmar sig. Och det är lite osäkert när det här regnet kommer in, men någon gång under lördagsdygnet. Möjligen kan det komma lite regn redan under natten mellan fredag och lördag. Hur som helst så rör sig det här regnet allt längre norrut, och under söndagsdygnet så följs det också då av den här riktigt, riktigt varma luften. 20-25 grader kan nog bli kortvarigt här i södra delen av Götaland i alla fall. Men i samband med det också ett eller annat värmeåskväder. Och det här mer sammanhängande regnet letar sig upp över Svealand och sydligaste delen av Norrland. Och det är också rätt molnigt här i norra delen av Norrland. Och sen i början på nästa vecka, ja, då är det kallare luft som tar sig in igen med västliga eller senare nordvästliga vindar. Det blir ostadigt under måndagen med en del regnskurar, men under tisdagsdygnet så kommer den här högtrycksryggen in och stabiliserar vädret. Men temperaturerna fortsätter att ligga ungefär på de här nivåerna. Men tack vare den här varma luften som kommer upp då under söndagsdygnet så hamnar medeltemperaturerna nära det normala här i söder, men under och till och med mycket under här längst upp i norr. Och nederbördsmängderna, ja, ni ser att de kan variera rätt mycket. Blir det en del kraftigare åskurar här i södra delen av landet så kan det då lokalt bli upp mot 50 mm. Klas. Tack. Senare rapporten heter klockan 23. God kväll. Före kriget. Kriget som stympade människorna. En verklighet innan det hela började, innan vansinnet. Så säger Goran Rebic, som regisserat långfilmen Jugofilm, ikväll 23.10 i tvåan. Året är 1991 och i centrum för handlingen i filmen står pojken Milan, vars familj är jugoslaviska immigranter bosatta i Wien. Milans äldre bror blir tvångsinskriven i den serbiska armén, och när han ett år senare återförenas med sin familj är de alla präglade av kriget, vilket leder till missämja mellan far och son. En film om hur krig kan splittra och söndra långt utanför de områden där de faktiskt utkämpas. Sist ikväll alltså. Och nu en annorlunda dokumentär om hur vindarna från andra länder till 90% orsakat och orsakar det största miljöproblemet i Norden. Ett problem som tyvärr är mycket större än katastrofen vid Hallandsåsen. Forskare och miljöorganisationer vill med denna mycket spännande film, som nyligen vann pris vid en stor filmfestival i Chicago, ruska liv i den avsomnade debatten om försurningen. Det handlar om sex, svavel och fula fiskar. Det kanske är för lite action i försurningen. Världsnaturfonden. Det är miljöbrott varje dag, va? Ja, det verkar som det är samma sak som hänt här som på de andra platserna. Är proverna klara? Ja, utlösta tungmetaller. Vad kan vi göra? Inte mycket. Kalka så länge. Hur länge har det här hållit på? I över 100 år. Men vi vet vilka de skyldiga är. Situationen är bekymmersam. Svavel, kväve, svavel, kväve, svavel. Den här ska ersätta diesel. Dags att göra ord till handling. Det är ditt hopp! Inga dödande! Det handlar om att våga.
Shoot him. Vad är detta? Att sluta kalka, det vore samma sak som att stänga av respiratorn. Skadan är större än vad vi trodde från början. Försurningen är ett brott. Inte bara mot naturen och de djur och växter som hotar att utrotas, utan också mot människan. Utlösta tungmetaller förgiftar oss alla. Dessutom förstör vi den vattenresurs som redan nu är jordens största bristvara. Historien om Nordens allt sämre vatten börjar med historien om kolet i England. Kolet speedade upp industrialismen. Redan på 1300-talet var kolets nackdelar kända. I London hade man stora problem med den svavelosande dödliga röken och de första begränsningslagarna skrevs. De som bröt mot lagarna torterades eller avrättades. Men så uppfanns en fantastisk konstruktion, skorstenen. Och då blev ju alla problem som bortblåsta. Och först i nutid, i 1970-talets slut, kom ett svagt och motvilligt erkännande från Storbritannien att svavlet möjligen har landat någon annanstans. Men det ryker fortfarande ur den fantastiska konstruktionen. Försurningsproblemet har hamnat lite i skymundan i våra liv. Från att ha varit en europeisk angelägenhet på 70-talet har det nu krympt till en nationell fråga, kanske regional. Men försurningen är fortfarande Nordens största miljöproblem. De flesta tror nog att det är löst, för det är något som diskuterades för 20 år sedan. Så egentligen borde försurningen vara en nyhet för en helt ny generation. Men är man ung och arbetslös så har man väl andra bekymmer. Människan har mycket snabbare sätt att ta ihjäl sig på, som gör sig bättre i tv och på löpsedlar än den gamla långsamma och tråkiga försurningen. Men bland alla svårlösta miljöproblem har i alla fall försurningen en fördel. Idag finns lösningarna. Vi kan stoppa försurningen. Men då får vi nog ta till aktuella medieknep för att förmedla budskapet. Lite sex och kändisar kanske? Nu kommer nedfallet. Morgondagens nedfall av det försurande ämnena svavel och oxiderat kväve är som vanligt ett dygns genomsnitt baserat på hela årsnedfallet. Och det är beräknat över hela Sveriges yta. Imorgon har vi ett nedfall av 396 ton svavel och 270 ton kväve. Och mer än 90% av detta är utsläpp från andra länder. Några exempel. Från Storbritannien kommer med en sydvästlig vind 38 ton svavel och 31 ton kväve. Lilla Danmark bidrar med 20 ton svavel och 18 ton kväve som drar in över Barsebäck och vidare in mot det småländska höglandet, där folk kommer få ett fortsatt litet helvete. Sydliga vindar från Polen bär med sig 43 ton svavel och 15 ton kväve in över södra Sverige. Från Tyskland kommer 60 ton svavel och 45 ton kväve, mestadels från de östra delarna av landet. Trots starka insatser mot utsläppen har vi i Sverige fortfarande en egen liten irriterande del i morgondagens nedfall. 28 ton svavel och 37 ton kväve. Det största nedfallet drabbas som vanligt södra Sverige och de negativa effekterna blir tydligast här i de sydvästra delarna. Morgondagen ser alltså tyvärr fortsatt mörk ut. Det går fortfarande åt helt fel håll. Hej då från lilla mig. Fint. Du, slå över till programledartoppen. Va? Programledartoppen, Vad händer då med alla de hundratals ton som varje dag väller in över Sverige? En mängd kemiska reaktioner och kedjereaktioner sätts igång. När svavel- och kväveoxiderna kommer i kontakt med vattnet i molnen bildas starka syror. Med regnet faller svavelsyra och salpetersyra på oss. Syrorna avger vätejoner och det är antalet av dem som avgör hur surt det är. Men naturen har ett försvarssystem, kallat buffringsförmåga, som kan neutralisera fienden. Räddningen är baskationerna, alltså buffrande joner som bland annat bildas ur kalkrika och lättvittrade mineraler. Men nu är det så att Sverige och Norge har mark- och vattentyper som har sämre buffringsförmåga än övriga Europa. Därför är vår natur känsligare för syrorna.
Om syranedfallet blir för stort och långvarigt tar de buffrande ämnena slut och försurningen är ett faktum. Då överskrids något som heter kritisk belastning. Vi tar en bil, den är vår natur. Och så är personerna varsitt kilo svavel per hektar. Och här är det balans, 3 kilo per hektar, det är vad naturen klarar av. Men det var länge, länge sedan belastningen var så låg. Värst var det i slutet av 70- och början av 80-talet. En mardröm för Sverige och Norge som höll på att kvävas under nedfallet. Belastningen låg på hela 30 kilo per hektar. Äntligen kom det också avtalet till stånd mellan de europeiska länderna att minska sina svavelutsläpp. Vilket vissa länder klarat av, andra inte. Idag har det blivit lite bättre. 12 kilo per hektar, fortfarande alldeles för hög belastning. Men naturen har inte en chans att återhämta sig. Det vet vi tack vare ett forskningsprojekt i Gårdsjön som blir intressantare för varje år som går. 1991 byggdes här ett jättetak i skogen för att simulera att det sura nedfallet upphör till 95%. Och under taket vattnar de istället med bra vatten. Sen kontrollerar de det vatten som rinner av under marken för att se hur vattenkvaliteten förbättras. Men det gör den inte. Takprojektet visar att det fortfarande är mycket surt i avrinningen här. Lika surt som innan vi byggde det här taket. Och vi har alltså lärt oss det att markens försurning är väldigt långsiktig. Det tar lång tid för återhämtningen att ta fart i marken. Flera tiotals år, kanske upp till 50-100 år innan marken har återhämtat sig. Så det är en långsam process. Vi kan säga att marken har långsiktighet. Den minns nedfallet av svavel och kväve i form av en förlust av baskationer. Och det där tar tid för den att återhämta och kompensera. Och det är det som vi får känna av in i framtiden nu. Att marken tar igen förlorad baskationmängd. Marken har alltså tagit så mycket stryk av försurningen så att i verkligheten har den kritiska belastningen sänkts under noll. Va? Kritisk belastning är alltså någonting som har förändrat sig med tiden. Om man tar bilen